3504 eller 4304. Läser kohunerna. Där vi A. 2 multiplicerar med x och 3 med 1 är lika med 6. Vi kan lösa genom att multiplicera in. Så har vi 2x och 3 med 2. Multiplicerar med 1 är lika med 6. Så har vi 2x. Om vi adderar båda led med 2. Den här är 2. Den här blir 2. Så adderar vi båda led med 2. Den är 0. Är lika med 8. Så har vi. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 4. Eller så här. 2 multiplicerar med x och 3 med 1 är lika med 6. Vi kan dividera direkt med 2. Direkt. Så har vi x och 3 med 1 är lika med 3. Så där har vi båda led med 1. Så har vi x är lika med 4. Den här blir 0. Vi tittar på b. Har vi 3. Multiplicerar med i och där har vi 1 är lika med 7,5. Ja. Det går också. Multiplicerar vi in så har vi 3i. Och sen adderar med 3 multiplicerar med 1 är 3. Är lika med 7,5. Och då subtraherar vi båda led med 3. Den här är 0. Så har vi 3i. Är lika med 4,5. Dividerar vi båda led med 3. Så i är lika med 1 där. Sen 15. Så i är lika med 1,5. Ni kan göra på det här sättet också. 3 multiplicerar i och där med 1 är lika med 7,5. Dividerar vi med 3. Dividerar med 3. Så har vi i och där med 1 är lika med. Har vi 1 där. Så har vi 35 där. Nej, 45. Nej, 2 ska det vara va? Förlåt. Så där har vi 15 där. Så 2,5. Så tar vi båda led med 1. Så i är lika med 1,5. Exakt samma. Så vi tittar på c. Så har vi 5 multiplicerar med 2. X tar vi med 1 är lika med 44. Kanske det är inte så lätt att vi dividerar direkt som vi gjorde här och här. Det går bra säkert, men vi gör att vi multiplicerar in istället. Så har vi 5 multiplicerar med 2x. Så 5 multiplicerar med 2x. Och sen där med 5 multiplicerar med negativ 1 är lika med 44. Så har vi 10x. Så tar vi med 5 är lika med 44. Och där har vi båda led med 5. Så har vi 10x är lika med 49. Dividerar vi båda led med 10. Så har vi x är lika med 4,9. Vad händer då om vi dividerar direkt? Ska vi titta på d här. C. Så har vi 5. Multiplicerar med 2x så tar vi med 1 är lika med 44. Om vi dividerar direkt med 5 till båda. Så tar vi 2x så tar vi med 1 är lika med 40 eller 80. Eller 8 menade jag. Så tar vi 40 där igen. 8,5. Så adderar vi båda led med 1. Så har vi 2x. Är lika med 9,5. Dividerar med 2. Gör det då. 8,8 ska det vara. Då. Här är det 8,8. Där är felet. Och 9,8 så får vi, dividerar vi båda led med 2 så får vi
4, sen 1 där, 18, 4,9. Där fäller. Och det gick också. Det gick att göra också med att dela direkt. Ska vi titta på det? Säger det. 2 multiplicerar med 4x och därmed 3 är lika med 22. Om vi multiplicerar in så 2 multiplicerar med 4x och sen och därmed 2 multiplicerar med 3 är lika med 22. Så har vi 8x och därmed 6 är lika med 22. Så det här är vi båda led med 6. Så har vi 8x är lika med 16. Dividera med 8, dividera med 8. Så x är lika med 2. Inte 8 väl. 2 ska det vara. Kan man dividera direkt då? Kan man säkert göra. Så det här nu då. Är 2 multiplicerar med 4x. Addera med 3. Är lika med 22. Dividera med 2. Dividera med 2. Har vi 4x. Addera med 3. Är lika med 11. Så tar jag båda led med 3. Så har vi 4x är lika med 8. Dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med 2 också. Ja, det gick också att göra på det sättet.